Yes, då står vi på banan på Gotland, Grand National. En bit, eller någon månad innan tävlingen har vi förmånen att vara här och kolla lite och träna andra. Bredvid mig har jag Adam Andersson. Du, lite generellt om Gotland, Adam. Vi står ju här i ett parti, mycket så här det ser ut, liksom kalksten, lite lösa stenar. Vad ska man tänka på? Exakt, ja, det är större delen av varvet är egentligen kalksten. Ja. Förutom myrarna där det är djupa lerspår som det har varit de senaste åren i alla fall. Ja, precis. Men här, hitta, när du väl kommer ut i kurva till exempel, så, ja, så här ser det ut på de flesta ställen. Ja. Kom ut i kurvan, titta upp och se att dit upp ska jag då liksom direkt bestämma den linjen ska jag ha. Istället för att när jag kom upp för första två, tre klackarna här, då ser jag att du till exempel ska vänta direkt, att det blir fel alltså. Precis. Upp. Så här i kurvan som jag står nu, liksom upp med blicken mot först nästa böj där uppe liksom. Exakt. Ja, för att få linjerna. Ja, och som man ser nu så är det en yttervall också om man kollar rätt upp långt fram. Just det. Försök att ta sikte på den, för ofta sen när du kommer på andra eller tredje varv i motion, då är det vallar och kanter man ska åka. Just det. Så det tar, då är det, liksom, det är smart att köra långa vägar och bara rulla med än att åka och försöka kana på insidan. Just det. Så man har rullet uppe hela tiden. Ja, och för massan flyttas ut. Ja, precis. Precis. Men, så viktigt med linjer, titta upp liksom. Lite lättare framhjul. Ja, och hur får vi lättare framhjul då? Luta det lite bakåt. Ja, ta bort lite för tyngden från. Exakt. Inga kraftiga påslag. Nej. Rätt växel. Jag ska visa här på trean upp till exempel. Ja. Och puttra på lite. Just det. Inga hastiga rörelser på stenarna. Nej, precis. Och jämn gas också. Här kommer det bli väldigt uppkört och det blir liksom ännu mer kalksten som tittar fram. Att man har en jämn växel, liksom inga kraftiga, som du säger, inga kraftiga påslag. Det är då man liksom, det börjar kasta och fara och i värsta fall burpar det liksom, men går åt en massa energi. Exakt. Ja, om du har otur att burpa så kan hela loppet vara förstört direkt. Ja, visst, precis. Lätt att dra i kylan i någon sten som sticker ut eller så. Och det är ju brett på gång. Alltså det här är ändå ganska brett enduros på, så det går ju går ju att åka om man liksom lyfter blicken och tänker till lite liksom. Så möjligheter finns ju överallt egentligen. Ja. Ja. Ja, men grymt. Men vi ska kolla några olika partier här på spåret då, som vi vet folk har problem med och ja, lite hur man ska tänka. Mm. Grymt. Då kör vi. Yes, då står vi vid backen liksom ner och sen så, det här är precis innan hästskon. Och nu är det som sagt väldigt fint här jämfört med hur det ser ut på racet. Men vi har ju backen ner här, Adam. Liten klack, du kan väl berätta lite hur du tänker där. Exakt. Jag, ja, de flesta tror jag i elitstarten, hoppar lite lätt nerför. Ja. Landar långt till vänster från vårat perspektiv nu. Ja. Och sen så försöker man skära och gå på vänsterkanten bort en bra bit. För det brukar ju bli mycket spår. Ja. Ja, även om det inte skiter så blir det spår här. Ja, precis. En ganska mjukt underlag. Precis. Ja, så lätt hopp ner för backen. Bara ha rullet med sig, va? Ja. Och att man vågar stå på fotpinnarna tänker jag också. Så att man träffar rätt i det här spåret liksom. För ofta som när det har varit grisigt nu senaste åren så är det, jag har för mig på högerkanten eller någonting, så blir väldigt grisigt. För där kör alla ner. Ja, precis. Man glider ut bara. Man glider ut, men om man tänker till lite innan så kan man liksom hitta ett bättre spår på innerkanten. Jag rekommenderar att stå upp. Ja. För ofta så blir det gropigt också i spåren. Ja. Så försöka stå upp, kanske kör lite sandstarpkörning liksom. Just det. Resa lite. Jag vet att det är svårt liksom när det är spår och gropigt, men försöka det. Ja.
Och om det är riktigt ledigt, då kan man ju till och med fötterna glida på backen. Ja, just det. Så det blir en sån snöspårsvarning. Ja, just det. Så då kan du ju sitta ner och liksom köra lite snöspårsteknik. Ja, ja. Men annars är det liksom, försök att stå upp. Och om det inte går i värsta fall, då får man sätta sig ner och börja paddla. Ja, ja. Men generellt så brukar jag tipsa om i spår att man försöker liksom lyfta samma sak, vicken långt bort. Mm. Så att man inte styr precis framme vid framhjulet. Exakt. För där får du liksom ingen balans. Och börjar du styra emot, det är oftast det som gör att du vurpar. Liksom. Mm. Istället för att bara lita på att cykeln är i spåret, titta dit du ska och sen så liksom följa med bara. Exakt. Så, och sen så tillbaka till lite specialtips, inte säga. Så man kommer som vi gör, ja, ytter, och så viker man över här, så bort, så håller du ungefär halva rakan bort på vänsterkanten, ja, och sen viker du över, ja, till höger. För majoriteten kommer ytter här, ja, och sen så håller de ytter, ja, högerkanten en bra bit, typ halva rakan bort, sen går de ut på vänstersidan. Ja, då kommer det de fram till att det här är ju för jobbigt. Ja, just det, just det. Då går de över. Ja. Och om du kommer ju tvärtom, då får du slätt överallt. Ja, just det. Du håller på istället. Just det. Ja, jag fattar. Och så bromsa upp sen bort till de tre olika varianterna i kurvan. Ja, så vi ska kolla närmare på det. Så hästskon kommer här liksom. Och här kan det ju också vara så här, börjar man strula redan här, liksom kommer, driver ut för mycket, kanske missar spår, vurpar, och sen kommer hästskon på det här. Det är ofta, jag menar, man kan nästan se att problemet börjar redan här. Ja. Samma sak, liksom, försöka kanske sänka farten lite grann, rulla igenom det här partiet beroende på hur sönderkört det blir. Komma till hästskon, liksom, tänka till lite innan så att man inte gör några misstag där som gör att man tappar massa energi. Och... Exakt. Ja, men grymt, grymt. I en backe som så här då, när det är, åker du liksom, då åker du med lite påslag ner och lite bakbroms, eller hur gör du en sån här backe liksom, eller låter du bara rulla? Lite gas och lite broms. Ja. För att få den så stabil som du kan få. Precis. För då, när jag väl bestämmer mig, ja, då kan jag bara vika innan. Precis. När jag har liksom trycket på allt. Och... Ja, ja. Precis, för att åker du med lite gas och lite bakbroms, då följer hjulet med bättre. Mm. Kursat kedjan är ju spänd hela tiden. Exakt. Snarare än om att du rullar med friläge i liksom, eller kopplingen, ja, indragen, och sen ska du dra på, då blir det här rycket liksom. Ja. Precis, så ha farten med sig ner, gas och bakbroms. Yes. Det är bra tips faktiskt, ja, i nedförsbacken så här. Ja. Ja, men grymt. Ska vi kolla lite på hästskon då, som kommer efter? Ja. Okej, Adam, då har vi kurvan innan hästskon, in till hästskon. Exakt. Hur tänker vi här? Nu kommer vi till de här. Jag kommer i långa högern. Ja. Försöka gå ut i vallen här, ta lite stöd. Ja. Och sen så, här var klar bestämd liksom. Ska jag hålla tight höger in? Precis. Mitten, eller åka, fortsätta bara följa med? Ja. För... Det känns ju när man står här i lugn och ro som att det är en väldig skillnad. Alltså det är mycket kortare väg på högen. Ja, exakt. Vi kan gå fram och kolla, ja, lite närmare också. Så precis, ser vi. Precis. Där är det skillnad. Oftast på yttern så är det alltid vatten. Ja, precis. Och på innen några år vet jag att då har de ju bandat för också. Ja, att okay, de vill ha lite lilla sporten att man ska köra på yttern. Ja, ja. Så här har vi nu då. Innen, det är jättefint ju. Ja. Sen så kör man in, verkligen, där dungen lite och trixar. Precis. Eller så bara blåsa på ytten, men då kommer vattenhålet liksom. Ja, ja. Spontant så känns det som att ytten är ett väldigt dumt alternativ. Den är längre, plus att det är mer vatten där. Exakt. Så ska vi bestämma att vi håller höger precis inneböjen. Och sen blir det liksom ett spår som det kan bli ibland. Så ja, det finns ju oftast alternativspår, men... Att man tittar upp liksom, så att man inte kör i något spår där man kanske ser att någon har fastnat liksom. Exakt, ja. Så man tittar upp redan här när man kommer innan. Slå ett öga typ här. Ja. Liksom att, okej, okay, ska jag köra höger eller vänster i höger spår, säger vi då. Ja, exakt. Eller ha lite för, ja. Kolla lite framåt. Ja, ja. Så blir det succé. Ja, precis. Sitta eller stå eller? Stå upp. Ja. Som det ser ut nu. Ja, som det ser ut nu, ja, precis. Men... Även sen så kan du stå igenom här. För här blir det inte så spårigt just på innen. För det är inte så många som kör där. Nej. Mot ytten liksom. Nej, precis. Precis. Och sen så är det som att nästan aldrig står vatten på innen. Nej. Så är det inte lika farligt. För på ytten, där kör de flesta.
det blir spår under vattnet så du inte ser. Och så kommer du ner i vattnet, tvekar, då viker sig direkt. Ja, precis. Och fyller vatten, eller hojer med vatten och så... Sen är det kört. Sen blir det mycket pengar för att bara komma till hästskon. Ja, precis. Precis. Jag vet att du går ju extremt mycket och kollar och så. Mm. Men här kan man väl... Jag vet inte hur långt det är från depån att ta sig hit om man liksom kollar innan. Om du går från depån och vägen rakt upp så kanske det tar 15 minuter om vi överdriver. Ja. Så det är värt att gå ner hit och kolla innan? Ja, det skulle jag ha gjort. Ja. Bara för att kolla lite lätt. Få en känsla liksom hur det är. Gärna samma dag om det går, men i alla fall dagen innan. Liksom, ja, precis. Ja, men grymt. Så då bestämmer du det. Höger in är närmast här. Och så får man titta lite beroende på hur det artar sig då. Yes. Grymt. Sen är jag ut där. Och så, så här ser det aldrig ut. Nej. Det är ju väldigt fint. Ja, det är ju för fint nästan. Men oftast så är det ju ganska grisigt här. Det har ju varit de senaste 2 åren liksom. Och är det lite torrare, då blir ju oftast spår att åka i liksom. Oftast så brukar det vara där ute längst ut. Eller så där ute längst ut man så åker. Så hitta kanter liksom. Ja. Det är oftast finast där. Ja. Och då ska vi säga, du åker lite och du kör ju sist av alla. Då är det som mest uppkört liksom. Ja, precis. Men vi som motionärer kommer här. Ja, nu kör man på fredagar, men... Då kan det ju vara hyfsat fint liksom, men det är ju viktigt och jag menar många får ju, eller många, men man ser ju folk som får problem här varje år. Ja. Och det är ju oftast en fast körning, en omkullkörning liksom, sänka tempot lite grann liksom, försöka titta långt fram och hitta rätt istället. Hitta för rätt, ja precis. Precis, här vinner du inget race, men du kan lätt torska det liksom för att du får bryta. Nej, men precis samma sak här, jämn växel och inte liksom, har du för låg växel, stå inte och svarva liksom, utan jämn växel och ha driv hela tiden och våga lyfta blicken. Exakt. Och ni har ju väldigt fint och jämnt gaspåslag. Bara rullar över problemen, har med sig farten, då blir det inte de här kanterna och stenarna så mycket, så dramatiska liksom. Man har med sig farten hela vägen, våga stå upp, så gör det väldigt mycket för energin och flytet och det blir liksom inga konstigheter. Grymt, kört!